Välkomna tillbaka till Let's Fish Movies julkalender. Jajamän, och idag är det tredje advent, så vi tar och tänder tredje ljuset. Det är lika dåligt för dig. Det är något fel på ljusen, måste jag säga. Nu. Det är ju så. Nu är det så. Men dagens tema, vi tänkte ha lite rimstuga på lite fiskegrejer som ni kanske får i julklapp eller ska ge bort till någon polare eller någonting. Så vi tänkte rimma lite för er. Jajamän, jag tänkte börja med ett spö. Har du inte kastat förr, går du ut genom din dörr. Ta dig till en sjö, men har du inget spö, tar du denna klapp så kanske du får napp. Ja, det var bra. Bra rim. Tack så mycket, tack så mycket. Ett fiskespö. Och det här rimmet handlar om ifall du ska ge bort en present ifrån Abu. När du försöker läsa detta rim och din mormor skriker: vad sa du? Då vet du att i detta paket det ligger en present från Abu. Vad har vi mer för rim då? Ja, vi ska se. Jag tänker att för ett fiskedrag. Om du har detta samt ganska mycket flax, du kanske fångar en glad lax. Men jag hoppas att du inte blir bestört ifall resultatet bara blir en mört. Ja, det skulle vara för jävligt. Hellre en glad lax. Ja, faktiskt. Ja, men det håller jag med om. Men Linus, ja. Ska vi ta och korka upp den där glöggen? Det kan väl vara en passande stund? Det tycker jag. En mört till dig? Nej, men en mört till mig. Snyggt. Jävlar. Lite glöv till dig. Men jag vill ju ha sån där mix. Måste jag ha det. Även fast det inte smaksätter, men det där sitter man ju och tuggar i sig efteråt. Kolla. Det lagar gott lite av riktigt. Jag vill ha mandel, inga russin. Bara man? Ja, bara. Du är en sån. Ja, jag är en sån. Den här vill jag ha. De sitter ju fast. Tack så mycket. Varsågod. Skål. Skål. Ja, men hade vi några rim till då? Ja, du har väl ett på en rulle, va? Ja, just det. Då låter det så här. Till julen du bakar en lussebulle. Men på ditt spö, du vill ha en aburulle. Ja, det vill jag ha. Det vill jag gärna ha. Ja. Mm. Då är det jag igen. Sista, va? Mm. Och det här är på en Buster Jörk eller ett annat hårdbete, tänkte vi. Mört och brax du får på meter. Och i denna låda du får ett bete. Detta du kanske tycker är svårt. Men denna klapp innehåller något vasst och hårt. Ajmen. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Men har vi inte en julklapp idag också? Jo, men den har vi. Vi tar fram den. Vänta lite, ska vi se. Och även idag börjar jag med en t-shirt från Let's Fish Movies. Och en Beast Pro Eva Boat Bag XL. Riktigt fin betesväska. Jag tippar på att den här är vattentät. Jag tippar inte bara, den är äldre. Jag slår av att den är. Den är nog det. Ja, det är. Vattentät, riktigt bra väska. Amen. Så att, ja, vad ska man göra för att få ta hem den här då? Vill ni vinna den där så vill vi ha ett rim på den här väskan. Ett sjukt bra rim på väskan och den är den. Jajamän. Och glöm inte att skriva er mail eller Instagram så att, precis, vi kan kontakta er sen om det är ni som har vunnit tävlingen. Så att vi skålar väl en gång till. Jajamän. Och önskar er en trevlig tredje advent. Jajamän. Tills vi ses igen. Let's fish.